Är det action? Det är action. Action direkt. Innan vi sätter igång programmet så skulle jag bara vilja ta tillfället i akt och presentera dagens sponsor för avsnittet, vilket är Tearshine. Ett av världens ledande bilvårdsprodukter som jag använder i min bil. Jag behöver inte sälja in dem, men vill ni ha bra produkter, köp dem hos Tearshine. Vi kanske kan fixa någon rabattkod i framtiden, ingen aning. Men jag tycker vi tar och sätter igång. Vad handlar dagens avsnitt om? Dagens avsnitt handlar faktiskt om Polestar 1. Okej, kära tittare, välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av 925 Motor. Dagens avsnitt är rather special, kan jag säga, för att det här är en Polestar 1. Många har länge frågat, kan inte du testa en Polestar? Och eftersom det här är 925 Motor så testar vi ettan. När Polestar hörde av sig till mig och frågade, vill du ha en Polestar 1 och åka runt med till vardags och känna på hur det är att leva med bilen? Då tackar man inte nej. Så jag har haft den här ungefär en månad nu och kan faktiskt berätta för er exakt vad den har för drawbacks och även vad den har för liksom fördelar. Men det komiska är också, jag ska försöka sälja in den här bilen på er, för även om jag ville det så är det bara 1500 stycken byggda. Nästan alla är slutsålda och den går inte att beställa. Onödigt att testa, kanske du tänker för dig själv, när de alla är slutsålda. Har du tur så kanske du får tag på en begagnad. Och i dagens avsnitt så tar vi reda på om den verkligen är värd 1,7 miljoner kronor. Vad har den för brister? Är den användarvänlig? Går den att försvara? Är den verkligen så bra som den ser ut? Allt det här får vi reda på i dagens avsnitt om Polestar 1. En Halo Car. ...609 hästkrafter, 2 liter, turboladdat, kompressorladdat, men också tillsammans med elmotorerna så bildar vi 609 häst. Elmotorerna driver bara bakhjulen och bensinmotorn driver bara framhjulen. Och då kanske man tänker för sig själv, är de bra, är de liksom kalibrerade så att de funkar att jobba tillsammans? Då kan jag berätta så här, till vardags, ja, fantastiska. Ska du försöka köra på något entusiastiskt sätt på vintern i snö, det vill säga drifta, så är det inte alls att rekommendera. Jag gillar inte hur den här bilen uppför sig i snön och du vill definitivt inte drifta med den här bilen, för den väger 2350 kilo. Det är ganska mycket för en kupé. Men då kan man också tänka på att den här bilen har batterier till sin nackdel och så har man ett stort elverk där bak. Allt det här bidrar också till att man bara får ha 140 liters bagagerumskapacitet. Och det är inte så jättebra för vad det är. Och då tänker du för dig själv, men hur kan den här bilen kosta 1,7 miljoner? Den här bilen byggdes som en, vad ska man kalla det för? En marketing experiment. Där man bara liksom ville känna på marknaden. Det Polestar är så pass nytt. Det blev ett eget märke 2017. Och det gör att man testar sina vingar i början. Alltså snarare att man, eller jag skulle väl snarare säga så här. Man vill visa med den här bilen vad Polestar har för ambitioner och hur ambitiös man faktiskt är i att provida oss med en modell som faktiskt är så pass begränsad som 1500 exemplar. Men också att man inte är rädd för att experimentera, testa sig fram, pröva sina vingar så att säga. Och jag tycker de har gjort det helt rätt med den här bilen. För den ser inte ut som någonting annat som man har kommit upp med förut. Alltså sett till att det här faktiskt är Volvo-delar vi tittar på. Väldigt många delar av den här bilen delas med en Volvo. Framförallt inredningen och mycket annat och strålkastare och sånt där. Så tycker jag att det är en sjukt snygg bil. Men vi kan prata om saker som irriterar mig med den här bilen. Först och främst har vi den här nyckeln. Den här nyckeln är i plast. Och om det är något den här bilen har så är det massa exotiska delar. Som till exempel kolfiber och massa komposit och Akebono, bronsok, Öhlins chassi, allt vad det är. Men man väljer att bygga nyckeln så här. Alltså det här. För mig är det rätt frustrerande att se och känna på. För att när du bygger en bil så pass bra med så många exklusiva material, varför satsar den inte då på nyckeln som är en så liten komponent? Hade den här varit i kolfiber så hade det lyft känslan otroligt mycket. Så att det här är nummer ett. Nummer två, jag kan inte öppna bagageluckan om inte jag använder nyckeln eller trycker på knappen här. Så om jag står vid bagageluckan, det vill säga, och kanske har lagt nyckeln här inne, då måste jag springa in i bilen igen för att kunna öppna bagageluckan och sånt kan frustrera mig sjukt mycket. Nummer tre, när jag ska tanka den här bilen, då är ellocket öppet.
Det är lugnt. Men bensinaren är alltid låst, oavsett om bilen är olåst. Och det gör att du måste gå in och trycka på knappen, hålla in den här tills den släpper. Och det för mig är väldigt frustrerande, små saker. Det är så här, ja, skitsamma, vi ska inte haka upp oss på små saker. Men det är sånt, när du lever med bilen så är det sånt som kan frustrera dig. Nummer 4, den här stolen, när du öppnar och stänger för till exempel någon som ska kliva in. Ska jag demonstrera för er hur det ser ut. Kolla här, nu ska jag kliva ut för att jag ska släppa in en vän. Måste jag trycka på den här knappen. Och kolla nu hur lång tid det här tar för mig att faktiskt kunna kliva in i bilen. Nu kan jag kliva in om jag har tur. Har jag inte tur så måste jag faktiskt dra fram den här stolen ytterligare med hjälp av mina händer. För att jag kommer inte in med fötterna där annars. Så det där är en sak. Och dessutom så sitter det här bältet så här. Det är väldigt fiffigt. Men när den här väl sitter så som standard, då måste jag lossa på den. Ut med bältet. In med personen. In med bältet igen. Så och så. För gör inte jag de här sakerna, då hänger bältet här borta och jag når inte den när jag väl ska sätta mig i bilen igen. Och det absolut värsta är egentligen det här. Att när jag väl ska tillbaka med stolen, då måste jag hålla in knappen. Jag kan inte släppa den här. Det är helt sjukt. Kolla. Så här måste jag stå nu ett bra tag. Nu är det klart. Vi fortsätter efter det här. Kolla på det här. Väldigt mixade känslor och signaler ifrån både mig och bilen. Det vill säga att jag förvisso aldrig varit så kluven över hur jag ska placera denna unika pjäs. Ibland för den sig, i mitt huvud i alla fall, helt perfekt. Och ibland så tycker jag inte alls att det går att försvara. Kan det vara det faktum att när jag verkligen kör den entusiastiskt så hänger den inte med. Men när jag kör som den vanliga människan så är den perfekt. Det är någonting jag låter förbli osagt. Men jag vill, trots att vi inte alltid var överens, hålla en tyst minut för vad jag tycker gick bort alldeles för tidigt. Den föddes till en era av miljöomställning. Hade den här bilen kommit runt 2008 så hade den garanterat haft en V8 med dubbelturbo och Haldex fyrhjulsdrift. Synd att du föddes i fel tid och gick bort alldeles för tidigt, min vän. Men du är och förblir nummer 1 hos oss alla. Är världens absolut bästa hybrid. Och jag ska berätta varför. Det här är inte bara världens bästa hybrid. Det här är nog världens enda riktiga hybrid, skulle jag säga. Därför att du kommer, enligt Polestar, så kommer du ungefär, jag tror att det är 125 eller 130 km på en laddning. Och det gör man säkert i en perfekt värld. Jag har lyckats komma 100 km på en laddning. Och då är det sett till hur jag kör. Jag är ganska tung om högerfoten.
Men jag kan säga så här, 100 kilometer, det är verkligen vad jag förbrukar dagligen. Genomsnittsmänniskan kanske förbrukar lite mindre. Men jag säger så här, det här är verkligen en riktig hybrid, därför att du kör verkligen på el till vardags. Och så åker du en längre sträcka så har du bensinaren att hjälpa dig. Dagens hybrider funkar inte så. De kommer ungefär 3-4 mil som högst. Och sen resten åker du på bensin. Och oftast så laddar du inte ens bilen därför att du känner att det inte är värt de här 3-4 milen. För vad sparar du på det egentligen? Vad drar en bil per mil idag? Är ni med på vad jag menar? Så därav så är det här världens bästa hybrid. Jag bara känner spontant att jag har kunnat åka på el exakt hela dagen. Komma hem laddad, dagen efter så har jag 120 nya att åka med, om jag känner för det. Och därav så säger jag så här, det är världens bästa hybrid. Det är inte många märken som kan jämföra sig hybridmässigt med den här bilen. Och sen ska man också tänka på när var den här bilen byggd. Det finns även bilmärken som är större än Polestar idag, som inte lyckats ta sig så långt. Men då är det också så här att du har väldigt många batterier i den här bilen. Och det är, jag tror att det är dubbla T8-batterier, alltså som sitter i XC90 T8. Om jag inte missminner sig helt. Och det man kunde ha skippat med den här bilen var baksätena. För jag tycker definitivt de inte är användbara. Det är klart att det går att använda för en mindre person som jag. Eller om du har barn. Men jag tycker inte att det är inte särskilt användbart. Just för att när du drar framåt och bakåt den här stolen så tar det otroligt lång tid. Så att den inte är användarvänlig på det sättet. Kändes det som 600 hästkrafter? Det kändes inte som 600 hästkrafter. Det kändes snarare som 400-450, och det beror mycket på vikten. Den hade jättemycket vrid, men i hästkraftsväg så kändes det faktiskt inte som mer än 400-450 häst. Hur var bilen att sladda med? Det var faktiskt bland det obehagligaste jag gjort i en bil där jag försökte sladda med bakhjulsdrift. För systemen gjorde lite som de ville. Körde du på bakhjulsdrivna läget och tryckte på fullt, då trodde bilen att du har fastnat någonstans och la i framhjulsdriften, vilket gjorde bilen understyrd. Så den var väldigt oförutsägbar på det sättet, så att det var inget kul alls. Och dessutom så vägde den bly och man kunde känna det när man kom driftandes. Inte för att det hände så ofta. Många har sagt att det är en Volvo. Stämmer det? Det stämmer delvis. För att den bygger ju på XC90s bottenplatta och även S90. Och den delar samma hybridteknik som på T8. Så att ja, många delar är ifrån Volvo. 50% skulle jag säga är en Volvo. Är den värd 1,7 miljoner? Sett till materialval och känsla så är den inte det. Tittar man på bilen så förstår man ganska snabbt att det är en dyr bil. Man ser att det är en dyr bil. Den är låg, bred, väldigt snygga linjer. Men på frågan om den är värd 1,7 miljoner, det är en väldigt knepig fråga. För att förmodligen så är det så att köper du den här bilen så är inte det din enda bil. Utan du är förmodligen en bilsamlare eller är väldigt införstådd i vad det är för någonting. Du är en entusiast. Den som köper den här bilen är nog också införstådd i att det är en Polestar 1. Det är alltså den absolut första Polestar-bilen. Det kommer komma tvåan finns ju, 3an, 4an, 5an, 6an och så vidare. Och det här är absolut första. Vilket gör att jag ser en värdeökningspotential. Dels för att den är så pass begränsad och dels för att den är så unik. Så att det beror nog helt på vem du frågar. Det finns bättre bilar för 1,7 miljoner, ja. Jag vet att många av er som tittar nu kommer förmodligen komma med massa olika förslag om vilken bil som är värd 1,7 miljoner. Frågan är bara, vad kostar de om 5 år? Eller om 10 år? Och vad kommer Polestaren att stå i då? Så att väldigt knepigt. Det är nog den knepigaste bilen jag har kunnat besvara på den frågan med. Skulle du vilja fortsätta åka omkring i den? Alltså det var en väldigt kul bil att synas i. Den uppskattades av väldigt många som såg mig i den. Väldigt många nyfikna människor som var väldigt nyfikna på bilen. Och det är väldigt kul. Men den frustrerade mig för att den passar inte mina behov. Jag behöver mycket bagagekapacitet. Vad har irriterat dig mest med bilen? Det som har irriterat mig mest med bilen är nog bland annat bagagerumskapaciteten, den plastiga nyckeln, men också framförallt om jag skulle ha med några vänner som skulle kliva i och ur där bak, så tog det fruktansvärt lång tid och det irriterade mig nog ofantligt. Så att det var nog det, men då å andra sidan är väl den här bilen inte gjord för att ha vänner i egentligen. Jag har ingen aning.
Det var alla frågor. Mm. Med det sagt så kanske vi ska säga tack för att ni tittade på dagens avsnitt. Utan er hade vi inte funnits, det är en sak som är säker. Men vår huvudsponsor är också Michelin. Får inte glömma bort att tacka dem. Supertack till Michelin för att ni finns på vår sida även det här året. Och vi ser fram emot många roliga äventyr och saker och ting som ska ske. Så att glöm inte att följa oss på 925motor. Även på Instagram. Gå in på vår hemsida 925motor.se. Och sen så kommer det komma upp en resa. För den som är nyfiken på att åka på en entusiastresa. Bara för bilentusiaster. Med andra ord är det ingen partyresa. Det är ingen drickaresa. Utan det är verkligen ut och köra bil. Och njuta av det goda som livet har att ge. Bland annat spa-hotell, vackra utsikter, sköna vägar och likasinnade människor. Så att är du intresserad av en sån resa så kan du gå in på 925motor. Eller så gör vi så här. Följ oss på Instagram för där kommer vi lämna information inom snar framtid. Resan kommer ske någon gång i maj. Så att håll utkik. Och med det sagt så kanske du och jag ska säga tack för idag. Tack för idag. Det var kul.